På EU-representationen ligger fokus på förhandlingsarbetet och hur vi kan göra EUs utrikespolitik mer jämställd. För att driva jämställdhetsfrågorna i EU krävs att vi kan vara konkreta i problemformulering och vad vi vill uppnå. Att vi har bra argumentation, gärna med referenser till statistik och resolutioner. Att vi kan anpassa vår vokabulär. Ibland går det bra att tala om genus, men ibland är det mer effektivt att tala om att EUs agerande ska omfatta 100% av befolkningen. Slutligen är det också otroligt viktigt att arbeta med likasinnade.